Det här är en teckning som jag har målat hemma hos farmor och farfar. Jag tycker den är jättesnygg, även om det är lite kladd på den, men det gör inget. Det handlar om mina figurer i mina sagor som jag brukar kalla åtta barn. Jag skulle gärna vilja göra en video på YouTube när jag får en gamingdator på dem. Men då måste jag lista ut hur man gör en sån video. Men ja, det är jag och två från en saga och tre från ett spel av Sveriges Radio. Och två som gick på mitt dagis. Och de två längst ut går nu i sexan och sen är det i trean, femman och fyran. Ja, men egentligen har inte de från sagan och spelet några efternamn. Jag bara kom på deras födelsedagar och liksom efternamn. Men ja, det är Oscar Reimers 12 juli 2007 som står i en safir som jag har på en brun tröja. Tröjorna har egentligen luvor också, men de målade jag inte. Och här har vi Tummen Olsson som har en röd tröja med en grön smaragd i. Där det står 10 januari 2010. Och där har vi Emmot Karlsson med en orange tröja och en röd rubin. Och han fyller år den 8 augusti 2008. Och där har vi Joel Sangenfjord. Han föddes den 13 maj 2009. Men alltså de där två födelsedagarna på Joel och Erik har jag kommit på själv. Jag vet inte exakt när de förlorar, men jag känner mig lite att Joel firades en gång i maj. På dagis. Och då brukade man sitta i en kungastol med en kungakrona på huvudet. Men det gjorde aldrig jag och det var väldigt tråkigt. Sen skulle man bjuda på glass. Sen skulle vi sjunga en remix av Björnen sover, men det skulle vara tack för glassen istället. Och där hostade jag lite, men jag följer upp på sommarlovet. 12 juli är min riktiga födelsedag. Och då kan man inte vara på dagis eller skolan. Nej, men Joel Stangefjord har en gul tröja med en ametist i sig. 13 maj 2009. Och här har vi Radiopan Westlund som har en grön tröja och en guldbit i mitten. Och han föddes den 13 september 2007. Och sen har vi Dockis Johansson och han föddes den 13 juli 2010, det är dagen efter mig. Ja, och han har en kvartsten i mitten i tröjan. Och där har vi Tassa Berggren, det är den enda tjejen jag har. Jag fattar inte varför jag har en tjejkompis, men vi har det i alla fall. Hon har en blå tröja, dock är så en ljusblå och tassar och mörkblå, med en diamant i sig. Och hon föddes den 15 oktober 2008. Och den sista vi har är Erik von Brömsen. Men alltså Joels och Eriks efternamn är egentligen det riktiga namnen de har. Och Erik von Brömsen har en lila tröja med en jade i mitten.
Alltså, det kan också kallas för tiki. Eller det heter tiki i Nya Zeeland. Och han föddes den 16 november 2009. Och den där ramen runt omkring har jag... Alltså en gång när mormor var här och jag hade målat den, då glömde jag visa den och då skickade jag en bild på den till henne. Och då skickade hon meddelandet till mig om jag kunde skaffa en ram. Och det tyckte jag att jag borde göra. Och nu har jag en ram, så den kan hänga på väggen. Jag har en spik där den ska hänga. Jättefina gubbar, men om du Joel, eller du Erik kollar, likea, kommentera om det ens går. Och prenumerera på mig. Men för att göra allt det här, logga in. Om ni inte vet hur, eller får det. Men om ni får, hjälp din mamma eller pappa. Eller kanske... era storasystrar. Men ha det bra!